Hej allihopa, det är Klara här i soffan. Jag tänkte att jag kanske ska göra en vlogg idag. Jag vet inte varför. Jag är lite trött fortfarande. Klockan är, jag håller min mobil så jag vet inte vad klockan är. Men jag kan tänka mig att den är typ 9:30 ungefär. Tänkte berätta för er vad händer idag. Idag så ska jag först gå ner på stan en sväng för jag ska köpa strumpbyxor. Jag ska köpa muggar. Jag typ petar mig själv i ögat. Sen ska jag handla lite. Lite frukost till imorgon. För att jag ska ha 3 kompisar som sover här. Sedan så kommer några kompisar hit. Och vi ska fixa oss i ordning och sådär. För sen ska vi till min kompis Minna. Och efter vi har varit hos Minna så ska vi till en fest. Och det är en temafest kan man säga. Det är en Bondfest, alltså James Bond. Och ni anar inte hur många gånger min mamma har sagt: ska du på bondfest, Klara? Nej mamma, jag ska inte på bondfest. Jag ska äta lite frukost nu för att jag är lite hungrig. Kolla vad klockan är för jag... Nej vänta, det finns ju en klocka där. Åh, mitt idiot. Klockan är 8:20. Alltså, jag känner mig som världens snusk nu. Jag har inte ens tvättat ansiktet eller borstat eller någonting. Men nu ska jag i alla fall äta frukost. Min frukost idag består av müsli och fil med banan och även en kopp te. Så där, nu har jag tagit mig ut ur soffan och tänkte att typ ställa honom lite i mitt rum. För er som inte visste det så har jag faktiskt bytt rum. Och det, jag tror att några av er vet det. Och det här är min nya utsikt. Så jag ser, åh, det är en fågel här. Titta. Och den ska ta. Jag har bäddat min säng. Det är lite mysig. Ja. You're next. Alltså, och städ är ju som typ ett träningspass. Alltså man blir väldigt varm och man känner sig så äcklig när man har städat. Det tycker jag i alla fall. Men det kanske är att jag har typ dålig kondition och inte orkar gå runt så mycket. Kan jag visa min klänning jag ska ha ikväll? Den är från Nelly och det är liksom en långärmad. Och sen har den en ganska djup urringning som jag sa innan. Och sen går den ut i... Den är jättefin på. Det enda är ju urringningen. Det bästa som finns är så här tofskant. Alla tjejer kommer känna igen mig här. Men när man har haft tofs så får man så här... Som en våg mitt på huvudet. Där tofsna suttit. Och alltså det är nej. Varje litet ljud man hör när man är ensam hemma. Alltså är typ en mördare. Inbrottstjuv. Now I am fresh and clean again. Min spel som jag har är ganska liten. Men här ser ni lite min outfit. Leopardbyxor som är så här skitsköna. Från Gina Tricot. Min jacka kommer från Nelly. Man ser ju inte ens. Och sån här halsduk från Monkey. Jag vet inte ens vem den här halsduken är. Den låg här så att jag har tagit den. Nu är alltså ut och gör lite ärenden. Om man ska säga så coolt. Som alla så här vanliga amerikanska bloggar. Today I'm gonna run some errands. I'm gonna take the car to Target. And I'm gonna go buy some Starbucks. Ni är klar? Jaha. Min mobil, fan. Och... Damn it. Alltid ska jag glömma någonting jäkla klant. Jag håller i mobilen. Japp, jag håller i mobilen. Jag filmar med mobilen. Jag håller den framför mitt ansikte. Jo då, Klara kan hon. Jag tänkte att jag skulle vlogga liksom när jag var på stan, men nej. Nu är det dags för mig att hoppa i duschen. Eller först ska jag plocka in det här i kylen så att det inte... Det blir dåligt men jag ska hoppa in i duschen. Nu har jag kommit ut i duschen och det var så skönt. Och, bara, och jag har tvättat håret, jag har rakat benen, jag har smörjt benen. Alltså finns det någon fantastisk känsla när jag har rakat benen? Alltså bara... Och nu sitter jag här vid mitt sminkbord. Jag tänkte att jag skulle börja göra måning lite eftersom att jag ska sminka min kompis Axelina. Så tänkte jag, ja men då gör jag det då innan det och sen... Ja, så efter det tänkte jag att jag kanske ska äta någonting. Kanske borde göra det nu, att jag borde fixa. Ta-da! Det ser kanske lite konstigt ut nu när jag har bara ögonbrynen på mig och min bas heter det. Men jag är typ halvvägs färdig i min sminkning, jag har ögonen kvar och allt. Men jag tror att jag ska äta nu emellan så att jag tror att jag ska äta potatisbullar faktiskt. Surprise, surprise. Det fanns bara 2, men det räcker ju inte. Damn it. Nej, då går jag och köper någonting.
Damn it. Nu kommer folk att titta på mig då. I'm home again. Så vad jag köpte på Espresso. Så jag köpte på Espresso och var en karamellatte. Så tog jag en chicken hickory bagel och den är så god. Hej igen, nu är jag tillbaka. Klockan är typ lite över 3 och jag är i princip färdig med hur jag tänker se ut ikväll. Because here! Så den här är här nu. Hallå. Och vi väntar på att resterande av våra vänner ska... Vänner. Ja, vad nära du kommer. Vilken vinkel! Nej, hey. Dubbelaga. Tja, bloggen! Här kommer med i videon. Nej. Och Sofia ligger här, hon ligger alltså på mina ben. Jag tror inte att man ser det. Nej. Jo, nej. Där, och så där är mina fötter liksom. Så. Ja, men jag är färdig sminkad. Alltså, det är så svårt att veta vad man ska säga. Det känns så jäkla onaturligt. Jag vet. Hej! Nej, men du? Axelina. Så mycket mer information. Och jag ska sminka henne. Och det här är hennes före. Moa gör hennes hår nu. Och där är Moa. Moa säger hej. Hej. Hon har kommit med någon till fel buss. Hon var på väg till Tallboda istället för hit. Här sitter fisen. Det här är mitt efter. Klara är så duktig. Så jag är så fin. Det känns som jag har typ kofta på mig. Och nu så håller vi på att klä på oss lite. Klara är jättefin. Moa är också jättefin. Ja, så att vi ses. Ska vi säga hej? Nu är vi på väg till... Vart är vi på väg? Skänninge. Ja, till våran kompis Minna. Och där ska vi mysa lite innan vi åker iväg. Och... Är det någon som har landat här? Ja. Ja. So that's happening right now. Jesus.